badade häromdagen på nudist och såg det fanns över 80 stränder och campingar och inomhusbassänger. Totalt 3000 dasar som hänger och slänger. Ska jag vara naken när jag sätter upp mitt tält med hammare och pin? Gör mig att checka in. Ska jag vara naken redan när jag checkar in? Men om jag sitter i bilen med skinn emot skinn, eller känner mig sugen på läsk i drive-in, eller hur gör jag om jag måste tanka? Hur gör han om han måste tanka? Nudist, ja visst, jag blev nyfiken till sist. Var stoppar man telefonen som nudist? Var stoppar man den? Nudist, ja visst, för till syvende och sist så älskar vi dasar och tits. Nudist, ja visst, jag blev nyfiken till sist. Plockar man upp det man tappar som nudist? Ja visst, ja visst. Nudist, ja visst, för till syvende och sist så älskar vi dasar och tits. Nudist, ja visst. Kvar min vita soffa som nudist. Vad gör man med den? Nudist, ja visst, för till syvende och sist så älskar vi dasar och tits. Nudist! Johan Stjernquist. Johan Stjernquist, som ger ordet dase en revival. Härligt. Åh, herregud. Jag vill gärna se vad du gör nästa gång om du går vidare. Vill du inte? Nej. Vill du verkligen det? Nej, jag vet inte riktigt. Men jag älskar kuplet, jag älskar revy, jag älskar sånt här. Och det är så fin kvalitet i texterna. Och liksom, jag är svag för dasar och texter. Alltså, du är så charmig, Johan, även om du är min rörmakare. Och alla andra var charmiga också. Jag älskar det här. Robban? Förra gången var ett fräckt, enkelt men fräckt underhållningsnummer har nu utvecklats till ett stort artisteri värdigt en lördagsunderhållning i public service, men med ett salt som de ofta saknat. En fin ord. Fin ord. Alltså, jag älskar kuplett och jag vet inte hur många gånger jag har sett Olli Olli Ollade på YouTube. Jag har säkert sett den 150 gånger. Det är svårt att överträffa en sån succé. En sån hit, precis. Och jag har själv googlat många gånger på det här med nudist. Alltså, det är väldigt spännande. Var lägger man telefon någonstans? Alltså, men jag tyckte om det här också. Och slutligen, Juni. Ja, men alltså, sist var du helt klockren. Du bara kom in och tog över. Och jag tycker att du gjorde det ikväll också. Jag tycker att du är magisk. Och allihopa, det är kärlek på scenen. De är gulliga, ja. De är väldigt gulliga. Tack, Jörgen. Jag måste bara innan släppa iväg dig fråga. Efter den här förra låten om åldningen, har det varit bra för din business som rörmokare eller dåligt? Vågar folk släppa in dig hemma hos sig? Ja, det gör de. De släpper in. Men de håller ett öga på mig. Det kan jag tänka mig. Tack så mycket, Johan Stjernquist.